jag sitter i här, det är en av de gravörverkstäder som finns här på Skansen i Stockholm. Vi har ju besökt den andra tidigare. Men även här sitter Hans Helmer som är gravör på Skansen och arbetar emellanåt. Så här kunde det alltså se ut i slutet av 1800-talet och ända in fram på 1950-talet faktiskt. Vår gäst idag, Arne Björnstad, han vet en hel del om de här gamla husen som finns här i stadskvarteren på Skansen i Stockholm. Och han kommer hit om en liten stund och ska berätta om dem. Innan jag pratar om dagens program vill jag också påminna om vår så kallade blocksändning, det vill säga den serie som vi visar i repris med alla avsnitt i en följd. Det gör vi numera en gång i veckan, natten mellan tisdag, måndag och tisdag ska det vara. Direkt efter den sena reprisen av UR-akademin på måndag kväll alltså. Och den här veckan så visar vi vår serie om frimärken. Och samtliga avsnitt eller program i den serien, de är tillsammans en timme och 20 minuter ungefär. En upplysning till er då som vill banda den här serien. Idag så har vi en ny serie som startar. Vi ska ägna oss åt jonglering i ett antal program framöver. Tillsammans med Christian Nilsson som kan jonglera. Både med bollar och med käglor och mycket annat. Olika sätt att jonglera ska han visa också. Det här är någonting som alla kan lära sig med lite träning. Jakobs kyrka, den ligger i Kungsträdgården i Stockholm. Och den besöker Helena Friman idag och berättar om. Och så ska vi spinna. Både spinna och karda ull i vår serie Fäboliv. Östra Vemmenhög, 2 mil väster om Ystad. Där har vi hittat dagens runsten som vi också ska berätta om. Och så ska vi laga mat förstås, tillsammans med Örjan Klein och Gunilla Englund. Och idag så blir det halstrad abborrfilé och till det en persiljesås med jordärtskockor. Det här är 1700-talsmenyn som vi börjar med. Och allra sist då ska vi titta på orientmatter och det gör vi på Skoklosters slott. Och på den tiden, på 1600-talet, då hade man inte mattorna liggande på golvet faktiskt. Det började man med först på 1800-talet. Men vi ska visa vad man hade dem istället. Men allra först nu förstås tiderna. En sån här trebollaska ska komma och krångla till det lite grann. Det låg det ett litet träkapell här i vägkröken upp mot norr, strax söder om kungens trädgård. Hon ställde sig i lagom. Flickan mjölkade och gick så in i stugan. Hon satt där på kvällen och spann. Det är ursprunglig plats att stå på. Den står här i Östra Vemmenhög. Man sparade på smöret om man halstrade först. Och hade, tyckte man att man inte hade råd med smör överhuvudtaget, då skulle man halstra dem tills de var färdiga. Och det är för att en polsk... Ja, för en vecka sedan så var jag här inne hos gravören här och fick dra en väldigt stor press och göra det här lilla smycket. Idag ska vi höra lite mer om själva huset, Arne. Ja, berätta husets historia. Ja, det här huset som vi står bredvid, det kommer från Bengt Ekehjemsgatan på Söder. Bengt Ekehjemsgatan 17. En bit av den gatan som inte finns längre. Där är nu helt andra hus. Men det byggdes från början på 1700-talet som timmerhus. Och i mitten på 1700-talet så ägdes det av en murgesäll som hette Jonas Halling. Han ville ha stenhus och inte trähus. Han gjorde en ritning som han skickade in till ett litet stenhus. Men sen tog han till stort och byggde om de gamla timmerhusen. Han klädde dem med tegel och så tog han av taken och så byggde han en tegelvåning till. Så han fick ett tvåvåningstegelhus av det som hade varit 2 små trähus från början. Och så står det här idag då? Och så står det här idag. Och så fyllde han det där med hyresgäster. Därför det var en av metoderna vid den tiden att få lite kontanter till hushållet. Som allra mest så bodde här faktiskt 52 personer i det här huset på 1700-talet. På 1800-talet så småningom. Och sen förblev det här ett hyreshus i hela den tid som det existerade. Ända fram till 1930-talet när det revs och flyttades till Skansen och blev guldsmedshus.
Vad ska man säga om den här miljön vi är i här? Tycker du att det här huset här i Skansens stadskvarter har hamnat i en miljö som är riktig för huset så att säga? Ja, det tycker jag, därför att hela den här gatan som vi står på är gjord efter den gata som det här huset låg vid. Den är nästan en kopia av den gamla Ekenhjemsgatan. Så att miljön är oerhört riktig faktiskt. Mm. Det är den. Mycket likt bergiga Söders små gator. Skansens stadskvarter är inte så stora, men det ger ett stadsintryck verkligen, det gör det. Ja, det gör det, och det var meningen, det var intentionen när det här byggdes på 30-talet för att komplettera den här gamla landsbygdsmiljön som är så rik på Skansen. Kan jag se lite mera på vad vi finns att se här? Ja, det kan vi göra. I backen. Ja. Om man... Det här huset till exempel, ja. Sandbergsgatan. Mer om stadskvarteren ska det bli i nästa vecka, för då kommer Arne Björnstad hit igen. Det här, det är en jongboll eller en jongleringsboll. Och de här bollarna, de är utmärkta att använda när man jonglerar, för de varken studsar eller far iväg speciellt långt när man tappar dem. Och det gör man ju mycket, så där i början. Och dagens övning, den heter kaskad. Det är en grundövning när man jonglerar, kan man säga. Jakobs kyrka i Kungsträdgården i Stockholm, den började byggas i slutet på 1500-talet och var klar i mitten av 1600-talet. Och runt den stora portalen finns det många figurer, och bland annat om dem ska Helena Friman berätta idag. Detta är första avsnittet i en programserie som ska handla om jonglering. Jonglering antingen för att uppträda, kanske så småningom, eller för att använda som avkoppling eller som ett sätt att bli duktigare på att lära sig saker och duktigare på att hantera förändringar. Eller som för min del, för att det är skoj bara. Vi kommer att titta på från det allra enklaste. En sån här, trebollars kaskad. Vi kommer att krångla till det lite grann. Vi kommer att krångla till det lite mer, och vi kommer rent av att göra det komplicerat. Så småningom. Och mot slutet så ska vi kika på de här. Ingenting utav det som vi kommer att gå igenom är sådär speciellt svårt, utan det är grejer som alla kan klara av där hemma. Med lite träning. Bollarna som jag har här och som jag kommer att använda för det mesta, de kallar man för beanbags. Det är tygbollar som innehåller fågelfröer i princip. Väldigt mjuka och sköna att hålla i. Finns i massa storlekar här i norra utav dem. Finns i hur många färger som helst. De är bra därför att de är fina att hålla, de är lätta att fånga. Och när man tappar dem så försvinner de ingenstans. De blir liggande. Man behöver inte ägna hela eftermiddagen åt att springa under soffan och leta. Jongleringen då. Det vi ska göra idag, det är den här, som sagt, kaskaden. Och det mesta som vi ska gå igenom under serien, det kommer att bygga på den här. Så att man bygger på kunskaperna efterhand. Man börjar här med en boll. Kastar den ifrån mitten på magen, upp i huvudhöjd och fångar den till kanten och så in igen. Så här, fram och tillbaks. Ungefär strax över gässan ska den vara vända. Och då blir det att bollen löper längs banan av en liggande åtta. Ni ser, lugnt och fint. Det är viktigt att titta på bollen precis som den vänder. Där finns all information om var den kommer att landa någonstans. Och man kan spetsa till det här faktiskt och vika bak nacken en bit. Kasta upp bollen i luften, och precis som den vänder kan man blunda. Klara ändå av att fånga den. Så här. Ser ni? Prova det. Andra bollen sen. Börja med den svaga handen. Kasta upp den första, och just om den vänder så går den andra under. En och två. Så, först med vänster hand.
upp i luften och precis när den ska trilla ner så kommer den andra under. Här finns ingen rytm, här finns inget flöde, här finns ingenting, utan det är bara två kast och inget mer. En och två. När du kan det så gör samma sak fast med den starka handen först. En och två. En och två. Detta kan man nöta och nöta och nöta, för det är detta momentet att kasta en boll just som den andra håller på att vända. Det är det som är nyckeln till att lära sig jonglera. Men när man kan det, då tar man bollen nummer tre i höger hand, starka handen. Och sen samma sak igen, den ska bara ligga och skräpa, den ska vänja sig vid jongleringen. En och två, några gånger. En och två. Och då, på mitten av det här, när den gula bollen är på väg på det hållet, då är man tillbaka till det första vi gjorde. Och då ska den bollen iväg som nummer tre. Så sakta det går så ska det se ut så här. En, två, tre, stopp. Alla bollar har bytt plats. En gång till. En. Två. Tre. Stopp. Detta är jongleringen. När det sitter ordentligt, när det inte är vingligt, när det känns lugnt och fint, då kan man släppa iväg den fjärde kastet. En, två, tre, fyra och fem. Och sen är det igång. Håll händerna i midjehöjd, axelbrett. Slappna av, släpp ner axlarna. Och sen kan man kasta lågt och man kan kasta högt. Och man kan variera det. Tills det börjar kännas mjukt och bra. Allting som man ska lära sig, så är det viktigt att man tar det i små steg. Jongleringen är ett, som jag ser det, ett bra sätt att bekanta sig med lärprocessen. Att försöka hitta ett sätt att lära sig jonglera och sen applicera det på om jag får säga det riktiga livet. Så använder jag min jonglering. Och kaskaden ska, när man blir färdig, se ut så här. Jakobs kyrka som just slår har ett av Stockholms vackraste torn. Tornet är från 1700-talet, kyrkan är 100 år äldre. Men allra tidigast i medeltiden låg det ett litet träkapell här i vägkröken upp mot norr. Strax söder om kungens trädgård, som var köksträdgård till slottet på den tiden. Det där kapellet revs under Gustav Vasas tid. Han rev ju kyrkorna, och teglet och materialet från det här kapellet, det använde han för att förstärka befästningarna runt Stockholm, för han var väldigt orolig hela tiden för att det skulle hända något. Så han förstärkte befästningar hela sin regeringstid. På slutet av 1500-talet började hans son, som hette Johan den tredje, en av sönerna, att bygga den kyrka som står här idag. Och den var färdig 1644. Det är det årtal som den södra portalen är klar. Den oerhört vackra, huggna sydportalen. Och den portal som jag står framför, den södra portalen här i solvärmen, den berättar också om kyrkan. Om man tittar på portalen så hittar man Moses med lagens tavlor till vänster. Och till höger, på andra sidan porten, Jakob. Och Jakob, han är klädd
i sin vandringsdräkt och han har vandringsstaven i handen och han har en vattenflaska med sig i bältet. Och i hatten sitter en mussla, en pilgrimsmussla. Och det berättar att han har varit i Santiago de Compostela som pilgrim. Och där har han fått en mussla, för det fick alla som besökte aposteln Jakobs grav. Ovanför porten är en inskription och den berättar om Kurzel. Hon hette Sigrid och han hette Henrik. Henrik Flemming och Sigrid Kurzel som bekostade portalen på 1600-talet. De har fått sina namn där. Och strax under så ser man årtalet då portalen blev färdig. 1644 står det och då har man varit tvungen att vända på fyrorna för de var för höga för platsen. Så de ligger ner. Portalen kröns av den heliga treenigheten. Det är Gud Fader som sitter till höger och till vänster sitter Kristus. Och mellan dem ser man den helige ande som är i form av en duva. Det här är den stora portalen, men den ingång som man vanligen använder när man går in i Jakobs kyrka, den ligger i väster. Det är inte så lätt det här som ni ser. Men om man börjar på morgonen och så håller man på hela dagen. Då har jag hört att då kan man det här framåt kvällen. Och så får man rejäla benmuskler också. För varje gång som man tappar en sån här boll så måste man böja sig ner och ta upp den. Och det tar på benmusklerna, det lovar jag. Nu ska vi prata om runstenar istället. Vi ska ju till Östra Vemmenhög idag. Och Marit Olén, hon ska berätta om sägnar och sanningar. Och så ska hon prata om en runan också. Tack så väldigt mycket för alla fina bilder vi har fått hit in på intressanta runstenar. Vi ska ju välja ut 5 stycken som vi ska titta närmare på så småningom. Vi har bland annat fått den här fina ifrån Bengt Höglund i Fagersta. Och det här är en kopia som han har gjort av en sten som står vid Roslagsbro kyrka i Uppland. Nu är inte jag så bra på sån här runskrift så att jag ska överlåta till Marit att tolka den här skriften framöver. Idag ska vi alltså till Östra Vemmenhög, men först nu så ska Lars, Tepp-Lars och Helena både karda och spinna ull. Det var en vallflicka härifrån Malung som en gång fick se en främmande ko bland sina egna. Hon trodde att det var en trollko. Och för att vara riktigt säker så kastade hon stål över ryggen på kon. För kastar man stål över ryggen på en trollko så vill trollen inte behålla henne. När flickan hade kastat stålet över ryggen på kon följde kon med hem. Hon ställde sig i lagon och flickan mjölkade och gick så in i stugan. Hon satt där på kvällen och spann. Och plötsligt så dunkade det hårt på dörren. Där utanför stod en krokig gammal kärring. Hon frågade om någon främmande ko hade sett till. Flickan blev nu lite rädd. Hon misstänkte att det var en trollkärring hon stod framför. Hon förklarade som det var för gumman. Att hon hade kastat stål över ryggen på kon och nu stod den i hennes lagård.
trollkärringen sa att det var illa nog. Ty hon hade bara en ko och en kviga. Men om flickan nu ville ställa ut mjölken under en gran, så skulle hon få behålla kon. Och den morgon, när mjölken stod kvar under granen, då hade trollkärringens kviga kalvat. Och hon behövde inte längre sin ko. Flickan gjorde som gumman sagt och ställde mjölken under granen varje kväll. Men gumman hade också gett en förmaning. Kon mjölkade bara ett ämbar mjölk om dagen, hur stort eller hur litet det än månde vara. Så en morgon stod mjölken kvar och flickan behöll kon och hon fick mycket glädje av sin trollko. Det var så att de flesta fäbodkullor hade en spinnrock i fäboden. Och där satt de och spann på kvällarna. För att man stickade väldigt mycket. Och de stickade på dagarna när de var ute och gick vall i skogen med korna. Så hade de alltid en stickning i bältet i en liten påse på ena sidan. Det hade de även om de skulle gå någonstans. Så gick man alltid och stickade. Men innan man spinner så måste man karda ullen. Man måste fluffa upp den lite. Sådär. Nu har jag ull här. Då lägger man upp ullen med klippsidan, eller klippänden, mot skaftet. Så här. Så. Tar vi bort det. Det får inte vara för mycket ull heller. Då blir den inte riktigt kardad. Sen är det bara att dra så här. Med den här kardan. Så. Och då oftast så kardade man. Så man hade många, eller mycket kardad ull. Och sen satte man sig och spann. Så man bara fick spinna. Så här, nu ser den här ullen fin ut. Och då drar man loss den från kardan lite försiktigt så här. Det blir som en liten rulle eller något? Ja, det kallas för ett kardflor. Mm-hmm. Så. Så där. Och så håller du i den. Då ska du få se hur man spinner. Det är så att det här stora hjulet, det driver runt den här, som gör att tråden snurrar runt. Att den tvinnas, menar du? Att den tvinnas, ja. Just det. Och då gör man så här, man drar ut ull. Drar ut fibrerna lite i taget. Ja. Så att de tvinnas. Och det här är alltså otvättad ull som vi använder. Mm. Den känns lite fet. Det är jättefett. Men det är bra för händerna. Mycket bra för händerna. Sådär. Kan man sticka med det här garnet direkt sen? Det kan man, men det vill gärna trassla upp sig. Om du tittar här så blir det så här. Det snurrar ihop sig helt. Ja. Men det här blir som ett tvåtrådigt garn. Ja. Och ville man ha fler trådar, då spann man så man fick flera såna här rullar med entrådigt garn. Mm. Och sen gör man på samma sätt som nu, fast man hade garnet. Färdiga entrådiga garnet. Ja. Ja. Och så drog man in alla garnändarna in genom här. Och sen spann man garnet på nytt, kan man säga. Man spann ihop flera trådar. Ja, ja. Så att man fick flertrådigt. Mm. Så. Får jag prova? Mm. Så den kanske.
Jag kan trampa åt dig. Hur hårt ska man dra då? Ja, och så släpper du av det. Då, ja, släpp där. Så, och sen drar du ut lite till. För att när du släpper, det är då garnet tvinnar ihop sig. Eller ullen tvinnar ihop sig. Så det blir det väldigt, lite ojämnt här, det är olika tjockt. Ja, men det blir det i början. När en är slut så bara lägger man in till lite av det gamla. Sådär. Och så är det bara att dra med fibrerna ut på nytt. Sådär. Så har du börjat på en ny. Ja. Kan ändra lite så att det rullas upp jämnt på spolen. Oj, det blev tjockt där. Det gör inget. Det är svårt. Ja, du får ju inte hålla emot för mycket utan du måste få dra in lite också. Ja. Det är bäst du kör. Han får fortsätta så det blir någon tröja en gång. Den här fäbodgården, den kallas för Johans. Och den ligger på arvselens fäbod. Och den kommer från min mors släkt. Det var min mormors morfars föräldrar som byggde den. Det var så här att hon hette Anna och han hette Anders. Och hon var uppväxt här på fäboden. Och så gifte hon sig med Anders. Och han hade två andra fäbodar. En höstfäbod och en sommarfäbod. Men hon var uppväxt här och hon ville vara kvar här. Så hon sa åt honom vackert att du får nog ta och bygga mig en fäbostuga i arvselen. Och hon fick en markbit av sin pappa. Och sen fick Anders sätta upp en stuga åt henne. Och när han hade byggt så högt som stugan är hög idag bad hon honom att han skulle lägga på två stockvarv till. För hon var lång. Men nu var det så att han var kort. Och så var det han som byggde, men det var hon som skulle vara här. Så han la på taket. Han var nog lite lat. Om ni hör några bilar så beror det på att vi sitter inte så långt från en väg som har tagit oss 2 mil väster om Ystad. Och vi tittar alltså lite närmare på en runsten som vi sitter och lutar oss mot. Den är ju väldigt fin. Har den stått här? Eller är det ursprunglig plats den står på? Den står här i Östra Vemmenhög. Ja, och det är en av de få runstenarna faktiskt i Skåne som verkligen står på ursprunglig plats. Väldigt många stenar har blivit flyttade här nere. Men den här står vid den gamla vägen som går strax framför oss här. Och som ett litet stycke bort här passerar över en bro, en gammal bro över Dybäcksån. Men den bron, den används inte längre? Den används inte nu längre för den håller inte för dagens trafik utan man har fått dra om vägen lite grann. Ja. Men tidigare var det alltså ett vadställe sa du? Så att man placerade runstenarna invid vägar så att man kunde titta på dem. Det var en gammal väg som gick fram här och innan det blev någon bro över Dybäcksån så var det ett vadställe där. Och till det vadstället så finns det också en folktradition knuten som vill förklara varför runstenen står just här. För den berättar nämligen att det var två riddare som slogs och stred om en jungfru som bodde på Dybäck. Och
De kämpade och slogs då så att de sårade varandra så svårt så båda dog under färderna till sina respektive hem. Och en av dem föll död ner vid vadstället här som efter det kallades för Hermans vad. Och den andra kom inte fullt så långt utan han föll död ner närmare Dybäcks gård. Och där kastade jungfrun till hans minne upp en hög som kallas för Väpnamannahögen. Och den andra ynglingen fick alltså den här stenen. Till hans minne så gjorde hon den här runstenen, berättar traditionen. Men när vi om en liten stund ska läsa vad som står på den här stenen så kan vi tydligt se att den här förklaringssägnen inte har någon historisk sanning bakom sig. Fast man undrar ju faktiskt ifall inte jungfrun, alltså om inte hon fick någon. Det var ju synd om henne. Ja, det fanns nog flera riddare som stod på kö och väntade på henne. Så jag tror inte det var så farligt. Ja, vilken runa ska vi titta på idag då? Idag har turen kommit till N-runan. Och den har en huvudstav. Och sen är det en liten bistav som går snett över huvudstaven. Och den börjar uppe från vänster och sluttar, lutar lite ner mot höger. Så den har alltså samma riktning som det sneda strecket i den stora bokstaven N. Ja, det är bra att ha sådana här små riktmärken för sig själv. Ja, jo, det är bra med små minnesknep. Och den ingår som sista ljud här i ordet sten. Vad står det då på resterande delen av stenen? Det börjar här nere med två runor under marknivå. Så då blir det brodir. Reisti, Stein, Thansi, Efter, Bosa, Brådur, Sin, Harda, Godan, Dräng försvinner ner här under marknivå också. Och om jag tar det på modern svenska så blir det broder. Reste, sten, denna, alltså denna sten, efter, bose, broder, sin, en mycket god ung man. Fast då har den sjunkit ner lite grann här i dyn. Ja, inte i dyn men i leran. Och den första runan i det första namnet, broder, syns inte här. Och likadant avslutningen, dräng, syns inte heller. Annars om vi hade kunnat läsa dräng här nere så hade vi kunnat se lite om hur N-runan används. Den står ju naturligtvis för N-ljud precis som den gjorde i slutet på sten här. Men den kan också tillsammans med K-runan bilda N-ljud. Men den kan också utelämnas där som i det här fallet. För på den här stenen så tecknas faktiskt dräng T-R-I-K bara. Alltså ingen nasal framför K. Så att där används K-runan ensam för hela N-ljudet. Då, alltså även nasalen. När man tänker på dräng så tänker man ju då på unge pojke från danskan. Ja, eller kanske till och med en som hjälper till på en bondgård här hemma. Men det hade inte alls den betydelsen under vikingatiden utan det var en ärofull beteckning kan man säga. Det betecknade en ung man, kanske en ung krigare. Och här står det ju då en mycket god ung man till och med. Ska vi nu titta lite närmare på fler stenar i det här området? Vi ska titta på flera stenar som finns runt Ystad. De står lite som i en halvcirkel runt stan. För Ystad ligger ju alldeles på sydligaste kusten. Och sen ska vi åka runt till runstenar som finns både väster, norr och öster om Ystad.
Om en stund så ska vi till Skoklosters slott och titta på vackra exemplar utav gamla mattor. Men först nu ska vi laga abborrfilé och till det persiljesås med jordärtskockor i. Vi åt ju mycket mer jordärtskockor förr och vi åt också mycket mer fisk. Och inte bara oftare utan också många fler sorters fisk. Skål! Idag ska vi börja vår 1700-talsmeny och då ska vi laga halstrade abborrar med persiljesås och jordärtskockor. Ja. Och då kanske vi först ska berätta, vad är jordärtskockor? Är de släkt med kronärtskockor, Måne? Nej, kronärtskockan växer ovanför jorden medan jordärtskockan växer under jorden. Och det är ju en medeltidsrotsak som man åt innan potatisens tid. Ja, den kallades en gång för den fattigaste potatis och det gjorde den nog för att den växer så oerhört lätt. Den är nästan som ett ogräs när man planterar den. Ja, och där ser vi, där har vi ju skaften på dem också. Ja, och den blir väldigt hög, jordärtskockan som växt. Och den kan bli upp ett par meter hög. Och så ser man de små jordärtskockorna längst ner. Ibland är de så här runda och fina och ibland är de väldigt knuggliga. Det finns olika sorter och det kommer från Israel också. De har odlat mycket jordärtskockor. Men visste du att den är släkt med solrosen? Nej, det visste jag inte. Men den har väl inte så vackra blommor som solrosen har? Jo, den har det ibland. Det beror på lite grann var man bor. Bor man i söder över, då kan den blomma med små gula blommor. Ja. Men här uppe, jag har aldrig sett en blomma när jag odlat den. Men den är oerhört lätt att odla. Så den som inte tror sig kunna odla någonting kan i alla fall odla jordärtskockor, tror jag. Ja, idag ska vi koka dem. Och då har jag förberett mig. Ska man skala dem eller inte skala? Det är två skolor. Det är två skolor. Här är jordärtskockor som vi har tvättat och kokat. Med skalen. Med skal. Och man kan även skala dem innan. Men det är ungefär som man kokar en skinnpotatis det här. Ja, de spelar någon roll sen när man ska skala dem ju när man ska äta då, innan man äter dem. Ja. Är det lättare när man kokar dem med skal på eller? Ja, jag tycker att det är lättare så. Ja. Då kokar man en stund till, ungefär 20-30 minuter ska de koka. Det trevliga med jordärtskockan är också att man kan ta upp den ur jorden under hela vintern och i våren innan alla andra växter börjar komma så kan man ta upp jordärtskockan ur jorden. Men vi ska inte bara äta jordärtskockor idag, vi ska äta abborrar. Ja, vi ska steka dem hela faktiskt, som jag förberett. Ja, det ska vi göra idag, ja. Men jag tänkte visa hur man fjällar den. Ja, det tror många är komplicerat. Och så får man hela huset fullt, eller köket fullt med fjäll och sen avstår man helt och hållet från att äta abborre. Det bästa är att stå i diskbänken hemma med skärbrädan sluttande mot vattenkranen. Och så tar man och fjällar med ett sånt här redskap, ja, vad som är det? Utav gjutjärn. Kan man köpa dem i affärerna idag? Ja, som är väldigt bra faktiskt. Och så har vi en sax och några kraftiga redskap. Skarpa knivar. Då börjar jag med att ta bort fenorna. Och det är lättast när fisken är hel faktiskt att fjälla den. Outtagen. Många tycker att det är otäckt att fjälla fisk och ta ur fisk och sådär. Men är inte det en vanlig sak kanske? Ja, det är en vanlig sak faktiskt. Men är det så att man tycker att det är hemskt äckligt det här med att handskas med fisken, så går man till fiskhandlaren så brukar de hjälpa till. Precis. Det sprätter härligt. Ja. Man ska dra fram och tillbaka, eller? Man ska dra emot. Man ska dra emot fjällen så här. Så där på ena sidan. Abborren har ju blivit en mycket populär fisk, förstår jag. På de bättre restaurangerna i Sverige så använder man gärna abborre faktiskt på matsedlarna. Och det tycker jag är så roligt när man tittar i gamla kokböcker
vilka mängder av olika fiskar man åt en gång. Man åt inte bara abborre och gädda utan braxen och mört och simpa, id. Det finns en hel del jättefina fiskar som man skulle kunna ta tillvara igen. Nu tycker jag de börjar se slät och fin ut. Så där ska vi se. Det värsta hoten tror jag. Glöm nu inte att kniven ska vara skarp så man inte skär sig i fingrarna. Det tar vi ut inärmen här också. Oj, den var lite romstinkt den här. Ser du det? Är det det där som är? Det här är romsäcken. Kan man äta det? Det kan man faktiskt äta. Steka den med lite dill och lite äggstanning till det kanske. Det är väldigt gott. Det låter också som en gammaldags rätt. Ja. Så skär man upp här. Längs ryggraden. Tvätta rent. Sen står det så vackert i kokboken från 1700-talet att man ska torka dem på en linneduk. Men det går lika bra med papper. Man behöver inte ta fram någon linneduk. Precis. Ja, så här ska vi steka dem hela sedan så här. Nu säger många, men usch, det är ju så hemskt mycket ben i abborre. Ja, steker man dem hela så är det lätt att dra bort benen sedan när man äter dem. Men i det här fallet ska vi ha dem hela idag så att de blir saftiga och fina. Och torka av dem kanske innan också. Så där. Ja, de ser jättefina. Vackra de är. Så. Torkar vi dem ordentligt här. Vi kan få lite salt av det också. Där har vi saltet. Ska man gnida in dem med salt och så? Precis. Lite salt och peppar. I det här receptet i kokboken från 1700-talet, då står det att man först ska halstra dem. Och då ska man halstra dem tills de har hårdstyvnat. Står det. Och därefter så ska man lägga dem i en stekpanna med smör. Men det var mer, man sparade på smöret om man halstrade först. Ja. Och tyckte man att man inte hade råd med smör överhuvudtaget, då skulle man halstra dem tills de var färdiga. Smör var ju en gång i tiden inte vardagsmat precis. Då tänker jag steka dem i smör då. Mm. Och då ska smöret vara nötbrynt i färgen. Behöver man mjöla in dem eller? Nej, jag tycker inte det. Man behöver det faktiskt. I receptet står det, men det... Ja. Varför gör man det? Är det för att de lättare... Då får du att den håller fast bättre. Men jag tycker det blir knaprigare när man fäller skinnet så här. Det är godare. Och så sen kan man äta även skinnet. Precis. Det är det som är meningen. Kan man göra små rista så här lite grann i fiskarna. Så går det lite fortare i ugnen när man steker dem. Så tränger värmen igenom dem. Ja, det är bra med alla små knep. Det är det där man ska känna till. Ja. Kan man tränga ihop dem eller? Ja, de brukar krympa ihop lite grann. Så att det... Sådär, ja. Ja, under tiden vi steker det här. Det ska stekas knapigt här nu och så ska vi vända på dem. Och ska vi stoppa in dem i ugnen. 15-20 minuter. Och under tiden nu så kanske jordärtskockorna är klara. Ja. Och då ska vi skala dem. Ja. Och det har vi förberett. Ja, för det är lite pyssligt så att vi har förberett och skalat dem. Det kan vara lite så där kletigt så när man ska skala dem, men det behöver man inte vara rädd för. Det går ju att tvätta händerna. Mm. Nu ska jag dela de här i. Ja, under tiden ska jag göra en sås. Den här persiljestyvningen. Och tar jag lite smör. Som jag smälter ner i kastrullen. Jag gör alltså en liten redning. Med smör och lite mjöl.
Och sen har jag lite fiskfond här. Som jag häller lite vitt vin. Och sedan ska vi ha lite gräddmjölk också här. Då häller vi lite fiskfond. Ja, under tiden så tror jag faktiskt att jag får vända de här abborrarna som börjar få färg här nu. Det ser knapriga fina ut. Sådär. Det ser väl gott ut. Vilken härlig färg. Stoppar vi in i ugnen i 200 graders värme, cirka 12-15 minuter. Och då lånar vi den här plattan istället. Då tar vi lite mera fiskbuljong här. Och jag droppar vittvin till. Och lite gräddmjölk. Lite peppar. Och lite salt. Nu ska det här få koka upp. Då kanske vi ska smaka av lite grann. Ja, det är viktigt att inte glömma att smaka på maten. Det tror jag många ibland är lite rädda för. Att man... Ja, man måste alltid smaka på maten så man vägleder hela tiden. Och få fram den bästa smaken. Lite mer gräddmjölk tror jag. Och vi ska runda av den här lilla såsen. Med lite klicksmör till. För det hade man ju gott om förr i tiden. Ja, fast ändå inte till vardags. Nej. Där var man lite sparsam. Men det berodde förstås på hur mycket man hade råd med. Precis. Ska jag reducera ner lite grann det här. Kanske vi ska titta på fisken under tiden. Hur långt har våra abbor kommit? Oj, vad det doftar här. Ja. Vilken färg. Doftar gott nu va? Oh, färg doftar. Och hur länge ska såsen koka nu? Nu ska jag reducera ner lite grann så det blir tjockare bara. Några minuter till. Och sen ska man, när man häller i, rör i jordärtskockorna så ska man inte röra för mycket. Det ska inte bli... Nej. De ska fortfarande vara i bitar. Man ska, just det, inte... man ska bara vända ner dem sakta i faktiskt. Ja. Då tar jag persillan också. Så har allting i beredskap. Och persillan lägger vi alltid i sista minuten när vi ska servera. Det gäller alla färska kryddor. Så att den fina klorofyllen, färgen finns kvar i örterna. I det här fallet är det då bladpersiljan. Då lägger jag ner de här försiktigt då. Och observera att de här ska vara välkokta, de här jordärtskockorna. De ska inte vara al dente, som är så modernt idag, att koka grönsakerna så lite som möjligt. Utan de här ska vara välkokta. Då smakar de bäst. Sådär. Och persiljan, den väntar med vet tills vi... Till serveringen. Åh, oh, vad det doftar gott här. Mm, det känns verkligen. Och knaprigt här. Har det blivit också. Här är det inte något löst kött sådär. Nej. Fiskskinn tycker jag ska vara knaprigt om det ska vara njutbart. Vi har ju stekt dem med benen för det ska bli saftigt och gott. Är det därför man gör det? Ja, det tycker jag. Det gäller att kunna äta dem på ett vackert sätt också. Ja. Men det tror jag våra gäster kan. Det tror jag också. Då gör vi så här. Vi häller över det här goda fisksaften och smöret här. Ja, det ville man nog gärna ta tillvara. Den dyrbara smöret som man använde. Och sen kan vi ta lite persilja på det där. Och sen ska vi röra ner den här persiljan som är kvar här. Kan vi ta det där.
som ska vara nere i de lättstuvade jordeskockorna här. Och sen inte röra för hårt och mycket då, utan det ska fortfarande vara bitigt kvar utav jordärtskockorna. Ja. Så där. Ser det ut så här. Den ser jättefin. Jag tror man kan bli vän med jordärtskockorna i smaken om man nu inte har tyckt om det som barn. Ja, men det här är en härlig anrättning tycker jag. Så. Nu ska vi servera det här. Då går vi in till våra gäster. Här har vi den nystekta abborren. Ja, det ser jättefint ut. Ja, knaprigt skinn och lite godis. Den ser väldigt fin ut. Men så här exklusiv fisk var det väl inte många som hade möjlighet att äta på 1700-talet? Inte till vardags en sån här fiskrätt som var stekt i smör med en sås gjord på grädde. Det hörde ju inte vardags. Antwerpen ligger i Holland, fast Antwerpen-runden, den ligger faktiskt i Skoklosters slott. Och hit har Inger Olofsson tagit oss idag för vi ska titta lite närmare på hur man använder mattor under 1600-talet. Du har ju lagt en matta på bordet. Var det verkligen så man använde mattorna? Ja, det var det. Det här är ju orientaliska mattor som var mycket dyrbara. Man gav dem den här framträdande placeringen på bordet och på 1600-talet så ser man inte mattor använda på golvet. Inte mattor av den här typen. Vad är det här för någon typ av matta som vi ser? Det här är en matta som är vävd i Turkiet, i Anatolien. Och det är en matta som är vävd som en bönematta. Den har en bönnisch i sitt mönster. Men här har den alltså fått placeringen på bordet. Då. Och det är bord som man kunde sitta och äta vid eller kanske här som skrivbord som du sa? Ja, just det. Tittar man på holländskt eller nederländskt genremåleri från den här tiden så kan man ofta se på interiörmålningar att man har matta på bordet. Det är jättevackert. Och det finns fler mattor antar jag. Ja. Du har ju lagt ut några här för att vi ska få se några exempel. Det här är ju en stor matta. Ja. Den här mattan är också turkisk. Och mönstret brukar benämnas medaljong Osak. Det är ett medaljongmönster då. Och Osak är då en stad i Turkiet. Där man dels knyter mattor och det var också en handelsplats och mattor fördes dit av nomader för försäljning. Ja, den är verkligen välbevarad färgmässigt. Det är klara färger och ja, rött och blått. Var det vanligt att, eller är det vanligt att mattor från den här tiden är så välbevarade? Det finns ju många exempel på mattor som har mycket av sin ursprungliga färg kvar. Men från början har färgen säkert varit ännu starkare. Och att färga garn, det var ju en svår konst som krävde mycket kunskap. Att man använde sådana växter till exempel som gav hög ljushärdighet för färgen så att den inte blektes. Och den här användes alltså som duk? Ja, det finns en anteckning i en av våra inventarieförteckningar där det
man beskriver att på ett ovalt träbord så har man först ett rött bordtäcke och sen ett turkiskt bordtäcke ovanpå. Då är det en matta av den här typen som man menar. Sen har du ytterligare en matta här. Just det. Som också är vävd i Turkiet men som har ett helt annat mönster. Och den här typen av matta brukar kallas för lottomatta. Och den har fått sitt namn efter en konstnär som heter Lorenzo Lotto. Och han, på hans målningar så kan man se mattor med det här mönstret på. De är alltså återgivna så tydligt så att man kan känna igen mönstren idag. Den är ju också vacker. Orientaliska mattor kanske man har ett samband med persiska mattor. Det är i alla fall det jag tänker på. Mm. Finns en ytterligare matta, en fjärde matta. Den är just persisk. Men matten kallas ofta för en polsk matta. Och det är för att en polsk mattsamlare visade upp den här typen av mattor på en utställning i Paris i slutet av 1800-talet. Och då kallade man alltså de polska mattor. Den här mattan är vävd på mitten av 1600-talet i Persien. Och det är vid Shah Abbas hovmanufaktur som man väver en del mattor av just det här slaget. Silkemattor som sedan skänks till västerlänningar som gåvor. Det låter ju väldigt exklusivt. Mm. Vad är den gjord av? Den här mattan har man använt lite andra material till än de turkiska mattorna som vi har sett tidigare här. De turkiska mattorna har haft värp av ull och även inslag och lugg knuten av ull. Här är det en värp av bomull med inslag av silke och sen lugg av både silke och metalltråd. Både guld och silvertråd har man använt här. Väldigt påkostat. Ja. Och så fanns ett par då. Mm. Och så en tvilling till den här. Det måste vara något väldigt ovanligt. Ja, det är, får man säga. Att man har ett par mattor som har hållits samman ända från 1600-talet och till idag. Som användes som duk. Kanske, eller på golvet mer troligt. Så att man har använt de här mattorna också på golven? Ja, under 1800-talet kan vi i inventarieförteckningarna se att man börjar använda mattorna på golvet. Dessförinnan har man haft dem nerpackade en period. Men sen tar man fram dem och breder ut dem på stengolven här i slottet. Men idag så ligger de inte på golvet. Nej, det är tillfälligt just nu bara. Var förvarar ni dem idag? Vi förvarar de flesta mattorna i magasin. Hoprullade så att vi inte får några skarpa veck som kan skada. Ja, det här var mattorna på Skoklasses slott. Som används som bordstukar. Och det ser väl trevligt ut. Men i modern tid så, och även i äldre tid förstås, så hade man ju linnedukar. Och det är vad vi ska titta på i nästa program. Programmet är strax slut och nu har vi faktiskt bara en enda UR-akademi kvar att visa den här säsongen. Och den kommer alltså i nästa vecka. Missa inte den.